4, 3, 2, 1, kör! Kort höger 3, till vänster 4, öppnar 120. Alltså till vänster 4, öppnar 120. Vänster 4 minus i höger 2 i vägskäl. I bilen. Bra, det går bra. Höger 3 minus 120. Och vänster 5 sen. Så vänster 5 i kort höger 3 vid hus 80. Och kort höger 3 minus 80. Så kort höger 3 minus 80 här upp. Lite smalt. Höger 2. I vänster 3, där det är ganska trångt. Till vänster 2. 100. Och kort höger 4. Till vänster 5, 100. Så är det höger 5 i vänster 6. Mellan stenar till höger 2. Oj. Vänster 3 till höger 2. Vänster 2 med stenar. 60 och sen höger 3 över krön. Så sen höger 3 över krön. I vänster 4 han öppnar och nyper. Så öppnar och nyper över krön 60 den här. Höger 2 minus minus. 120. Och så är det vänster 4 minus där borta. I höger 5 80. Kort vänster 4 plus 80 och vänster 3 minus, så vänster 3 minus till kort höger 4 minus 80. Så det är kort vänster 4 minus, håll in, 100. Höger 5 i vänster 3, i höger 3, 80. Och krön kort höger 4, 60. Höger 3 minus till höger 3. Till vänster 5 lång. Öppnar till höger 4 över krön. 180 över flera krön. Så är det sen höger 2 vid ataband. Ja. I vänster 4 över krön. I höger 5 i vänster 4 minus. 120. Och passa upp för vänster 4 i höger 5 trångt. 120. Så är det kort höger 4 minus runt lada 80. Litet krön vänster 4 minus trångt. 120. Kort vänster 3 här framme sen. 120. Lite smartare. Höger 2 minus, där uppe vid pinnen på stolpen, höger 2 minus, 100. Och höger 4 nyper 2 trångt. Nyper 2 här uppe trångt, i vänster 4, 40. Och vänster 3 sen, 100 här, vänster 3. Höger 4 i vänster 5 som nyper, 120. Och höger 4, 40, höger 2 minus vid bandet. Ja. 120. Vänster 2 i höger 5. Vid pressändningen är vänster 2 i höger 5. Krön 120 och kort vänster 4 till kort vänster 4 plus 150. Och varning, höger 6 över krön i vänster 3 minus öppnar. Ja. Till höger 2. Höger 2 är nere alltså, 80. Och vänster 2 minus i vägskäl, 80. Så är det höger 3 till vänster 5. Vänster 4, förlåt. Vänster 4 till kort höger. 4 vid sten, kort höger 4 vid sten sen, 80. Och vänster 5 i höger 2 till sen vänster 2 minus lång.
sen, vänster 2 minus lång, i höger 3. Höger 3. Kort höger 4 minus 80. Och krön omgående kort vänster 3. Ja, bort här. Höger 3, höger 3. Förlåt. Höger 4, sen i kort vänster 4. 120. Vart är vi då? Höger 4, i kort vänster 4. Nej du, höger 2 det här. Okej, höger 2 minus då. Ja. Förlåt mig, då har du hört, nu vet jag inte rätt. Höger 3 i vänster 2, 100. Och vänster 2 vid krön sen. Till vänster 3 minus. Vänster 3 minus i höger 5. Till höger 4 nyper 2. Så höger 4 nyper 2. Till höger 5 i vänster 4. Nyper lång, lite trångt. Och kort vänster 4. Där, ja. Minus 120. Kort höger 4 minus 80. Och så är det kort höger 3 nu, 60. Vänster 2, 120. Höger 4 minus till höger 5. I vänster 4, 60. Höger 4 nyper 3. I vänster 4 minus 80. Vänster 5 över krön och vänster 5 40 till krön höger 2 minus. Ja. Till mål. Och vänster 4. Han var ballt.